golvet så här. Det var rediga tag, sa bondgubben. Det är annat än den där stadspojkar från Stockholm som snyter sig i gummipåsar och gömmer bakom pianot. Kan du aldrig hålla käften någon gång? Den är för jävla rolig. Titta, det är spyöst. Ja, det påminner mig om den där bondgubben som hade en tamer get. Kom, Margit, vi går. Den tugga i sig hela suspensoaren för. Bondjävel! Ja, och han spydde otroliga mängder. Det är gött med rödvin. När solen står under och björken slår ut, säg får jag dig nuppa då. Här, har du sett en sån ful kärring någon gång? Va? Ja, fy fan. Det är min fru. Jaha. Ja, hon kanske har andra kvaliteter. Madame Curie till exempel var inte så vacker och hon fick ju Nobelpris både i fysik och kemi. Hon luktar ju gammal svett och hudavlagringar. Benen är så håriga, folk tror hon har mamelukt.